I sikt nummer 4 skriver litterära storstjärnor som Karl Ove Knausgård och Ezra Klein. Vi tar också ett rejält grepp på science fiction. Lågstatusgenre, långt från finlitteraturen. Ja, varför har det blivit så? Jag träffade författaren och översättaren Christopher Leandor som skriver om science fiction i sikt nummer 4 för att försöka reda ut det här. Ja, det har med 2 saker att göra, tror jag. Det ena är 3 saker egentligen. Gud. Och en sak är att den tredje som jag kom på sist är väl att det skrivs ofantligt mycket skräp inom science fiction. Som skämmer hela genren. Nu gäller det faktiskt alla andra genrer också när jag tänker efter ännu mer. Så att vi tar bort det. Också. Eller hur? Ja. Men de två att dels att all genrelitteratur har låg status. Det gäller inte bara fantasy. Jag menar, det gäller även fantasy. Det gäller även erotisk litteratur. Det gäller även i synnerhet skräcklitteratur. Det gäller även deckare. Att alla de här genrerna måste liksom leta sig in i de vanliga hyllorna med någon slags komma med någon slags flagg att jag kanske ser ut som en genrebok, men jag kanske ser ut som en deckare, sa Sjöwall Wahlöös böcker, men egentligen är det samhällskritik. Eller egentligen är det en historisk analys, eller egentligen är det någonting annat. Och det... Så det är ett av skälen till att science fiction skulle ha lågat det. Ja, all genrelitteratur är inte lika fint. Nej. Och skälet till det tror jag är att de som bestämmer vad som är fint och inte i litteraturen egentligen inte älskar litteratur. Det finns 2 typer av läsare. Det finns liksom de som börjar läsa som barn, man är liksom konstiga ungen i klassen och man hittar en flyktväg in i bibliotekets bokhyllor. Oftast är det ett bibliotek. Och där öppnar sig andra världar. Så där man inte längre är den konstiga. Världar som är så konstiga att man själv är den normala. Och det gör världen mycket större, och sen så fortsätter man med det bara. Det är alltså den naturliga lustläsningen. Det är en av läsarna. Ja, men de som bestämmer åt oss vad som är fint och inte, de är i regel intresserade av fotboll eller hockey eller höjdhopp eller något sånt tills de är 18-19 och kommer på att jag blev ju ingen elitidrottare, jag ägnar mig åt litteratur istället, det verkar mycket lättare. Och då börjar de inte med liksom Jules Verne eller de 3 musketörerna eller Tintin eller Robinson Crusoe, utan de börjar med Samuel Beckett. Och då John Steinbeck. Ja, i bästa fall. Det är lite för kul. Okay. Det ska vara tråkigare. Kafka och Beckett ska det vara. Och då fattar man aldrig poängen med lustläsning överhuvudtaget. Och de har bestämt att science fiction inte är okej. För det är liksom helt... De fattar inte grejen. Nej. Kan man säga det du skriver i sikt, liksom ett anslag, ett intro, en beskrivning som är fascinerande för mig och som tar oss vidare in i det här som du säger i princip att vill man förstå science fictions idéhistoria så måste man förstå Isaac Asimov. Vem var han? Tar av en människa som är på något sätt förkroppsligar den amerikanska drömmen. Alltså 1900-talets amerikanska dröm som kommer som flykting från det allra armaste Östeuropa. En av dem som de här orden på Frihetsgudinnan är skrivna för: kommen till mig alla ni världens fattiga och förtrampade. Han är verkligen en av dem, hans familj. Och de slår sig ner i judiska kvarteren i New York. Och han gör den här, först lyckas skaffa sig en utbildning, förstklassig utbildning, och blir en forskare, en vetenskapsman. Och sen gör han ytterligare en karriär och blir en av de mest lästa
författarna. Det och respekterad och tagen på allvar och inbjuden till kongresser och konferenser och frågad vad tycker Dr. Asimov om det här och hur kommer det att gå hur är det med atombomben och hur är det med framtiden. Betraktad som en klok farbror, orakel. När någon som håller på med science fiction blir ganska respekterad. Ja, absolut. Jag tror att hans bakgrund som vetenskapsman absolut gav honom viss gravitas i det där. Men rimligt kanske också. Och polisongerna naturligtvis. Ja. Vi borde egentligen visa polisongerna. Googla dem. Ja, googla polisongerna. Så fylls skärmen. Ja, det gör de. Om man vill förstå hur en mörk framtid ser ut eller hur en ljus framtid ser ut så finner man svaren i science fiction-litteraturen. Well, I think Kim Stanley Robinson's 2312 is a brilliant book about 200 years in the future, and that will really broaden your horizons and ideas. I think Neil Stephenson's Snow Crash, which is quite an old book, but really classic in the interaction between technology, society, and many other things, including language, and control. And I'm a very big fan of Martha Wells' Murderbot series. So Murderbot is a synthetic, part human, part not human. And I think that series of books, certainly the first five in that series, are it's about a non-human, but it's the best possible commentary on what it means to be human, and the value of being human, and what we lose when we become less human or when machines take over. So Murderbot, to understand humanity, Neil Stephenson to understand money and power, and Kim Stanley Robinson to understand the interaction between the environment and social structure, but at the level of the entire solar system, not just Earth within the solar system. Generation Z har genomskådat företagens försök att skapa stämning med pingisbord, gratisfrukostar och flipperspel. Journalisten Anna Heller skriver i sikt nummer 4 om företagskulturen som floppade. Ja, men det är väl just där alltså att de vill ju motivera. Det var väl därför jag knöt ihop det här till en större diskussion om motivation. För att de tänker ju att det blir en slags typ av personalförmån, kan man väl kalla det för. Eller liksom att den här kulturen kommer göra så att människor blir mer taggade på liksom, och det är laganda och men också att företaget blir en del av en själv. Det är också det som är lite modellen ju, att jag är en del av företaget för att det här är min Sex and the City-livsstil eller vilken livsstil det nu kan vara. Och av sådana skäl ska man också kämpa vidare. Nu kommer jag inte ihåg din fråga, men... Nej, jag tror jag svarar på den. Du beskriver att många arbetsplatser, och inte bara den här då, det ska vara en känsla. Ja. Och det är en slags personalförmån nästan. Alltså att det skulle vara förmån att få vara på ett speciellt ställe och känna en speciell känsla där. Det ska vara mysigt, socialt och härligt. Nu är ju det egentligen inte bara något negativt. Alltså, erfarenheten är att det är något som då jag förstår, det är tunt, det håller inte. Det är någonting som inte är på riktigt. Men egentligen vill man ju ha ett härligt kontor och man måste gå till jobbet. Ja, och det är väl det som det håller jag självklart med om. Men problemet blir ju att det finns ju många sätt att skapa en trevlig arbetsmiljö. Och ett sätt är väl, som jag kommer ihåg, det är väl kanske att satsa på personalhälsa i form av att liksom faktiskt ta tag i problem på arbetsplatsen. Eller vi säger det här exemplet med det här företaget. Om det är väldigt många som sägs upp. Nu tror jag också att de hade så att man kan prata med chefer och sånt där. Men att verkligheten motsvarar det som upplevs på arbetsplatsen också. Så att det inte blir det här något släta över. Det tror jag kan landa väldigt fel, utan att man hjälper sin personal och gå igenom olika saker. Att det kan ju i sig skapa en trevlig arbetsplats där man känner att min arbetsgivare bryr sig om mig. Alltså jag är liksom inte bara en skådespelare i någon slags större ensemble typ. Alltså så. Och det men det är en bra fråga, så om jag har något emot en trevlig arbetsplats. Men jag tror bara att det här sättet skapar inte trevliga arbetsplatser. Det är väl det jag menar egentligen.
Du hänvisar till siffror. Jag tittar här. Det är en gallupundersökning som handlar om engagemang på arbetsplatsen. Den visar att bara 20-30% är engagerade i sitt jobb. Det är ju superdåligt. Ja, det är det ju. Nästan sorgligt. Varför är det så? Dels är det ju att man inte har kunnat motivera folk, men också att man på olika sätt väl inte har tillräckligt bra koll kanske på vad folk gör. Och det tänker jag kan bero på att man inte har, alltså i den här nya ekonomin, eller vad man ska kalla för, när man ska motivera folk på det här sättet, så har man också släppt tyglarna på andra sätt, vilket jag tror har skapat ganska mycket oro också. Men det gör ju också att många kan komma undan, eller vad man nu ska säga. Jag vet inte om det blir tydligt, men så det tror jag väl också är en anledning att man har ju inte lika bra koll på. Ja, mer frihet, lite mindre kontroll, då är det också lite svårare att veta vad folk gör, också kanske svårare att ha kontakt med dem, engagera dem. Det här föder massa tankar och man kan bli engagerad. Jag tycker man ska läsa den här texten. Företagskulturen som floppade. Anna Hellert har skrivit i Sikt nummer 4 om gratisfrukostar och företagsfloskler som inte biter längre. Jättekul att prata med dig. Uppfriskande, upplysande också. Vad roligt. Vi ses. Tack för att du var med. Tack själv. Hi, my name is Elizabeth Colbert, and I'm a journalist, and I'm writing in Seeked 4. And my piece is about Amory Lovins, who's a rock star in the world of energy conservation. Long before global warming was on most people's radar, Amory was talking about it and writing about it and thinking about how to deal with it. And he recognized that there are two parts of the solution. The first being shifting away from fossil fuels as a source of energy, and the second being using a lot less energy. And Amory's premise is that we waste a lot of energy and hence money through sheer inefficiency. And his goal is to save that energy and that money by designing more efficient systems. And when you spend time with him just doing ordinary things like going to a restaurant or walking down the street, you realize he is right. There are opportunities for saving all around us. We just need to take advantage of them. Sikt är bokserien som samlar smarta tankar från hela världen. Det finns Sikt nummer 4 ute i bokhandeln. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.